Tjena, Christian på Katring här. Står här med Nokia 6220 Classic. En telefon som troligtvis inte kommer vinna något pris för sexigast modellbeteckning, men däremot kanske för mest innehåll för pengarna. Denna telefon är som ni ser relativt slimmad. Inte särskilt bred utan riktigt schysst format. Och då har de ändå lyckats trycka in en 5 megapixel kamera med Xenon-blixt, autofokus. Ja, allt du behöver för att få riktigt schyssta bilder. Den har även inbyggd GPS. Vilket, ja, hur de har lyckats få in det förstår man inte riktigt på. För övrigt har den även Turbo 3G, vilket är en schysst funktion med tanke på att du då kan skicka upp dina bilder och filmer direkt till internet när du tagit dem. Den har naturligtvis även radio och MP3-spelare, så ja, du går aldrig musiklös. Som sagt, denna telefon är galet prisvärd. Och tänk som sagt på att om du köper den med abonnemang så har vi lägsta prisgaranti.